clearly stating that's the last warning. Bernardo Silva. Let's go knulla the ass. Can they forge ahead? Har du knullat någon brud någon gång? Oh, he's given the ball away. Can he put them in? Oh! Jarro! Jarro! That might be the winner. Det är det mest cancermålet i FIFA:s historia. Jag var rädd att du hade packat någon.